klassens pajas. Hur kan du det? Tack vare komedilägret. Där får du chansen att lära dig klassens komedi som försenade rekord. Spottreaktion. Dubbel spottreaktion. Du kommer också få chansen att lära dig avancerad komedi som att halka på ett bananskal. Och den fina konsten att gå på en kratta. Vi kan också lära er hur man är rolig utan att använda några ord. Det är komedilägret idag.